har ni svårt att följa med handlingen. Och ärligt finns det inte mycket här av den. Säg inte med. Men du där, jag ser vissa som börjar fnissa. Please kompromissa där bak, tack. Sätt handen framför mun. Och måste ni smaska, dricka ur flaska. Det är ingen restaurang. Vi sitter här och skådar på talang och brag. Totalt undermåligt. Vi mådde dåligt. Hur illa kan man må? Alla ville gå. Kan ingen ställa stoppa årskurs två? Vilken skit! Varför en mor vill ha en sådan son när alla tror han fick allt hem? Det finns ju socialt där man ändå kan få bra betalt.